42 4212, Instagrammet anger vikten av ett antal vita möss. Vi skulle beräkna medelvärdet med hjälp av klassernas mittvärde. Så om vi tar en annan penna där. Mittvärde är där och där är 27. Mittvärde där är 29. Med värde där är 31. värde där är 33. Med värde där är 35. Så har vi medelvärde är lika med. vi har först. Så. Och vår en är. Adderar med 12. Adderar med 10. Adderar med 6. Adderar med 4. Så 8 stycken där. 12 stycken där. 10 stycken där. 6 stycken där. Och 4 stycken där. Det var en. Ni behöver inte räkna direkt. Men som ni ser är 20 30, 40 är det. Okay. Eh, Medelvärdet så måste vi ha 8 först. Multiplicerar med hur många? 27, äh, no. hur, um, hur tung är det? Så 27 gram. 8 stycken är de. Så 8 stycken 27 gram. Och 12 stycken 29 gram. har äh, med 12 stycken 29 gram. Addera eh, 10 stycken 31 gram. Sen har vi 6 stycken eh, 33 gram. Och Sen har vi 4 stycken eh, 35 gram. Som ni tittar, vi har 8 här, samma sak som där, tolv. Diostikan, sextikan, virustikan. Oke, okay. itu kan biar ada. Sekitar framin. Kharm, sadniser, so, sad, so, skriver ya Otta multiple ser men shugo Tol multiple ser men Tio multiple treti et. 6 multiplicerat med 33 och med 4 multiplicerat med 35 och sen tittar jag först om jag har gjort rätt. 8, 27, 12, 29 10, 31, 6, 33, 4, 35. Det Dividerat med. Och sen parentes också. Ni kan skriva 40 direkt men jag skriver som jag har skrivit där uppe. 10 och 6 4. Lika med 30 3 gram per mes. Så 30, ungefär 30. Ungefär 30 gram per vit möss.